Thomas Enqvist, 2 dagar avverkade på förlägret här nu. Vad spontant, vad känner du om hur killarna har sett ut? Ja, nej, men först är det jättekul att ha alla på plats. Kul att träffa killarna och vissa spelare som Nick Lindahl till exempel har vi inte sett spela någon gång, så det är intressant. Så att, det har varit jättebra, de har jobbat på bra och det har 4 dagar kvar på det här lägret då. Mm. Nu är det många killar, med dubbelspelarna inkluderat nästan 10 pers. Vad hinner du se och liksom uppleva hur alla ser ut på så här kort tid? Ja, det gör man. Magnus Larsson är här också, så vi kan ta 2 banor var och så får vi byta runt lite grann. Så att, men det är kul, vi spelar mycket matchspel på eftermiddagarna så man kommer få se dem i många dagar i rad och spela poängspel, vilket är ofta det bästa sättet att lära känna deras spel och så vidare. Så att, det är en nyttig vecka, inte bara för matchen mot Ryssland utan överhuvudtaget för framtiden. Mm. Du nämnde Nick Lindahl där också. Han var inte med idag för han kände sig lite krasslig. Ja, precis. Han var med igår. Han är väl inte van vid snöstorm. Han kom hit utan vinterkläder. Ja, precis, han kom i kortbyxor där från Australien. Så. Men förhoppningsvis så kan han komma på eftermiddag. Mm. Han är fortfarande med i racet inför platserna? Ja, det tycker jag. Det är alltså. Vi har ju naturligtvis Robin, men sen så är det ju jättejämnt då. Mm. Vi har många spelare som ligger runt samma typ av ranking och så vidare. Så att det blir ett ganska så svårt beslut att ta ut. Men det är därför det är skönt att få ganska många dagar och få titta på det. Mm. Du har sagt mycket att liksom ranking och sånt är sekundärt, utan det handlar väldigt mycket om hur de ser ut rent formmässigt. Vilka har motsvarat det, vilka ser bra ut så här långt? Det är lite för tidigt att säga faktiskt än så länge. Alltså, men jag tycker många tycker att den ser bra ut. Alltså. Det är roligt att se att de är jävligt tända för att vara här. De vill verkligen kriga om att ta en plats. Så, de förstår också att även de som inte blir uttagna, så är det här ett fantastiskt bra träningsläge. De kommer att ha nytta av det i framtiden inför deras tävlingar också. Så att, det har varit bra drag så länge. Mm. Dubbelsituationen då? Robert Lindstedt jobbar ju aktivt nu för att komma tillbaka efter sin vadskada där. Hur har han sett ut och hur mår han? Ja, det ser bra ut tycker jag. Det så, han spelat fullt igår 2 timmar och fullt idag 2 timmar. Och det är ganska så långt kvar till matchen då. Så att, det tycker jag det ser bra ut att göra. Och även Simon tycker jag ser bra ut också. Det är 2 bra dubbelspelare som spelar liksom på touren och de matchas mot de bästa i världen regelbundet, så att jag tycker de håller bra kvalitet. Och Jonas Björkman är med också, kör han är ett alternativ ifall Lindstedt inte är frisk nog? Ja, det är väl lite tveksamt, men inte för att han var väldigt imponerande idag. Han var ruggigt bra. Ja, otroligt bra. Det är imponerande hur pass atletisk han är, Jonas, fortfarande, men han är ju som sagt var inte aktiv än, så att jag tror att jag får nog inte välja på han. All right, Thomas, tack så mycket för idag, lycka till fortsättningen. Tack.